Okej. Warlocken tog ingen skada. Nej, men det är lite konstigt att ta en jävla skada. Helt plötsligt från ingenstans. I can't wait to see what you do with that. Han är död. Don't spend all that ammo in one place. Jo, det ser vi. Zone A lost. Nu måste vi ta tillbaka och vi kan inte bara låta dem ta alla jävla flaggor hur som helst. Eller bara han tog honom. Zone A captured. Zone advantage is yours. Double kill, ett skott. I need a hunter like you with the red jacks. Five minutes. Heavy on send, jag går och hämtar dem. Yes. Now show them the true meaning of war. It's time, Guardian. Crush them. Relax, Guardian. You're scaring them. They'll never want to match with you again. Zone B lost. Jag fick dem med på B. Zone A lost. Your enemy has a power play. Zone C captured. Jävlar, vi kör dem över dem med shotgun. Jag kommer